Herr redaktör, sanda trottoarerna ordentligt. Det är stor synd och skam att gammalt folk ska behöva bryta både dyrbara käppar och hörglasögon av sig på grund av för dåligt sandade trottoarer. Jag pratar nu om Stockholm, men naturligtvis gäller det hela världen, utom möjligen Kairo. Men i Egypten har de ju redan fått se näsbränna. Där sandade de så flitigt under istiden att de fick Sahara. Varsågod och dras med den nu bara. Gör det. Vad ska ni ha den till? Försök inte köra i turistreklamen med världens största badstrand. För det är inte på bredden det gäller att konkurrera. Nej, Sahara är något av det onyttigaste och löjligaste som finns. Om man inte betraktar den som konst förstås. Det är ju så vanligt numera att betrakta det mesta som konst. Och det går in. Jag känner bara till ett fall som inte gick in. Att åka taxi. Det var den kanske mest renodlade formen av happening jag kunde komma på i fjol. Taxeringsmyndigheten hade en annan åsikt. Fantasilösa kontorsmänniskor då, som sitter i sina korrekta svarta svalrockar då, hela dagarna då, fördjupade då, i telefon då, i allvarliga samtal då, med 1000 olika brudar om vilken krog de ska gå på kväll. Fast onyttig, sa Hara menar jag. Det beror på hur man betraktar den. Betraktar man den som konst så är den ju praktfull. Inte ens taxeringsmyndigheterna skulle kunna invända mot det. Lite stor för en normal lägenhet förstås. Får inte plats på någon vägg. Inte ens alla väggar. Inte ens om man fyller lägenheten med sand. Men Sahara som ett konstverk. Tanken är ganska skön. Fast så flytande som gränserna numera är mellan måleri, dikt och happenings. Eller taxiresor då. Undrar jag om man ska betrakta Sahara som en dikt eller en tavla. Enas vi om den som en rikslikare för konst blir det ju billigare, jag menar skönare, när ungarna kommer uppdragandes från lådan och tömmer skorna lite varstans i våningen. Och när man kan betrakta det som konst, låta binda in det eller rama in det, beroende på hur vi bestämmer om det ska vara tavlor eller diktkonst. Detta om det slarvigt sandade trottoarerna. Va? Inte risk för halka så här års? Jo men, det är just vad det är det. I vintras sandade Helge Berglund och hans kumpaner så in i, vadå, att det ligger stora drösar av sand på var och varannan trottoar. Och vad ligger och krälar i dessa sandhögar i morgonbrådskan före klockan 9 varje morgon, om inte bland andra förtvivlade byrådirektörer förgäves fäktande med sina paraplyer och svärande, fast på franska förstås. Överhuvudtaget inte en anblick som tilltalar deras fruar som kanske just passerar i privatstyrda bilar eller taxi på väg till närmsta saluhall för att köpa en knippe persilja. Herr redaktör, sanda trottoarerna, vill säga ordentligt. Signaturen, en som aldrig undrat förr.